ska jag och Polly gå in i affären för att köpa ingredienserna till pannkakorna som vi ska steka med julkosten. Vi återkommer sedan. Det ska bli roligt att handla, Colin. Ja. Ja. 12, 3. Kör. Hej Hugo, vad ska vi göra idag? Vi ska baka pannkakor. Ja, och vad har vi här i? 5 deciliter har vi här, så det ska du hälla i denna bunken nu. Du ska hälla allt detta här. Där är vatten i den. Ska du hälla det där i? Ta, du tar den och häller i det där. Allt ihop. 5 deciliter vetemjöl har vi här. Sen så har jag ägg. Nej, först har vi 5 deciliter mjölk. Ska vi hjälpas åt att hälla? Wow. En bubbla. Ja, ah, en bubbla. Så här ser det ut om man ser det. Ni vet ju inte. Ska vi röra här nu? Ja. Anna! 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 Ta fram en visp och en bunke till här. Anna! Hur får en visp och en bunke att passa? Vänta, så jag smakar på den här. Ja, inte än. Mamma! Inte än. Mamma! Du ska få också. Kolla på det också. Kan jag hjälpa dig lite? Så det får bli bort klumparna. Nu ska vi vispa bort de här mjölklumparna först. Så. Då har du 3 ägg. Vi kan hälla i dem där. Innan vi fortsätter. Häll i de äggen där. Jag kan bara ta det lite. Så. Häll i där. Häll de 3 äggen där. Så. Så tar du de andra äggen också. Så. De här. Vid spisen. Nu har vi precis startat spisen för den ska bli varm. Så nu väntar vi på att smöret ska smälta här borta. Ungefär en sån här stor klick smör har vi lagt i stekpannan. Så här ser det ut. Så här.
Ska jag visa en gång? Eller vill du göra först? Nu tar du en sån och så häller du den här i. Det är helt svårt att balansera. Då har vi en stift. Sån här soppslev använder vi. Hej, jag får känna dig. Nu är vi tillbaka här igen. Ja. Ja. Hur går det med pannkakorna? Oj, vi måste sänka värmen lite där. Då har vi på 9 och då kommer den brännas. Vi sätter på 6 och en liten punkt. Jag tror vi ska kolla hur pannkakan ser ut här. Ja, du måste vända den. Du måste vända den. Vänd den. Det var bra, jättebra filma. Då blir ju de pannkakorna det blir. Det gör ingenting om de går sönder. Vi äter upp dem, de kommer bli hur goda som helst. Då får du ta det sista där också. Så. Så lägger vi på en ny smörklick. Ja. Jag får köra runt den ännu mer. Så, då lägger vi på mer smet. Lite till. Ta lite. Så. Det blir som det blir. Så. Det blir perfekt. Men den ska ligga där. Oj, nu brände du lite. Gick det bra? Det blir som det blir med de här pannkakorna, tror jag. Bye. Goda blir de i alla fall. Mätta ska vi i alla fall bli. Så, och så lägger vi på en ny smörklick. Och så rör jag lite här i smör. En rundring gör vi med smöret här i stekpannan. Så, nu lägger vi på mer smet. Missar du? Jag tror jag häller istället för att gå. Så. Det blir perfekt. Stora pannkakor, fina hand. Stora pannkakor.